Alltså det är ju jävligt underbart med tjejer. Det är modigt ändå. Ja. Man blir jävligt glad av trevliga tjejer. Och det är något i kroppen som vaknar liksom. Jag tror jag dyker lite. Med öppna eller stängda ögon. Det säger jag. Är man nere liksom, så att man är nere och gör något långtråkigt. Och så kommer det en snygg tjej som går förbi liksom. Då vaknar man ju upp i hela kroppen liksom. Hur mår du nu? Jag säger allting. Hur ska man beskriva hur jag har det? Jag har det... Ja. Jag tror att jag kan få det mycket bättre. Nej, det känns riktigt bra det här. 6 stycken riktigt trevliga tjejer. Nej, jag har det hur bra som helst. Det är inget att ljuga om. Jag har det hur bra som helst. Jag tror rätt många killar skulle kunna tänka sig att ha det som jag har.